Jag ska skriva det här talet då som en summa av hundratal, tiotal, ental och tiondelar. Och vad menas här då? Jo, den här första siffran, här, 243, den här första siffran 2. Det är två stycken hundratal. Så jag kan först skriva det med vanliga siffror. Så det här är detsamma som 2 gånger 100 plus Sen är det fyra stycken tiotal, alltså fyra gånger tio Och så är det tre stycken ental Och så är det fem stycken tiondelar Plus 5 gånger 0,1, där. Och om vi då ska skriva 10 potenser här Så får vi 2 och 100, det är detsamma som 10 upphöjt till 2 plus 4 gånger 10 upphöjt till 1. För 10 är det samma som 10 upphöjt till 1. Och 3. Sen ska vi ta det gånger 10 upphöjt till någonting som ska bli 1. Och då är det upphöjt till 0 här som ger ettan där. Plus 5 gånger 10 upphöjt till och tiondelar. Det är minus 1. Så här har jag mitt svar då. Talet skrivet i hundratal, tiotal, ental och tiondela när vi har tio potenser.